Hej och välkommen till en ny video. Jag ska spela Skate 3. Så nu kör vi. Ja, och som jag vet så är jag med. Men nu kör vi. Okej, men vi kör väl sticker här och skatar på lite coola ställen. Det är väl det man gör. Och som ni hör så har vi musik i bakgrunden. Jag visar på det, det var lite roligt. Jag vet inte om ni hör... Die, motherfucker! Ja, men dra på någon snygga moves då. Punch you! I punch you! Dra på något snygga trixar. Jag vet inte hur man trixar på det här spelet. Okej, men jag tror jag kan försöka. Puh! Jag har... Oh, fuck me! Nej, nu ska vi köra då. Och det där var ju Mio som körde. Och nu jag suger där första gången jag spelade. Alltså, gud, jag... God damn it! Men kan vi inte spela respawna på det där häftigaste? Där man åker rakt ner nya grejer. Jo, där, men jag kommer inte riktigt ihåg vad det där rör grejen. Men kör en gång till. Så nu kör vi 200 rör. Okej. Jag vill köra YOLO! Jag kallar det här YOLO av... YOLO over a man. Ja. Och hoppa till det. YOLO, bitches! Oh my god! Jag snurrade precis. Oh my god! Kolla här! Elias, kolla här! Mm. Woho! YOLO over the car! Och nu kommer det bli en... Only over the car! Nu kommer det bli en liten överraskning till er subscribers. Hej, nu är vi tillbaka. Hej. Only over the car! Yeah! Oh my god! Nu har vi ingen musik som ni hör. Men det ska nog komma, tror jag. Jag tog bort musiken för att det var lite krångel. Jag ramlade hela tiden. Alltså, din iPad har typ inga knappar på sig. Jag vet, där. Man trycker på... Du vet att man kan dubbelklicka på dem. Mm, men här, jag fick till det. Nu kan du spela vidare. Okej, vi kör. Nu kör vi. Har du startat från början? Nej, vi kör vidare från den klippet. Och jag vet hur lång den här videon kommer vara. Det kommer komma funny moments. Här. Och så kan vi... Nej, okej. Okay. Mm. Vänta lite. Nej, nu vill jag köra. Okej, men det kommer komma ut att få en Freddys video också. Ja, och nu är det jag som kör. Det var Mia som körde. Fan, jag suger på det. Oh, jag vill köra all over the charge. Alltså, jag vet inte, jag kommer faila. Oh, jag överlevde. Du är bättre än mig i alla fall. Kom on, skateboard! Men du ska få se trixen jag gjorde för länge sedan. Jag kommer ge mer funny things. Mm. Vi kommer göra funny moments sen. Slå han! Nej, inte, jag ska raila här. Jag vet inte hur man gör trixen. Nej, och jag håller på att lära mig. Pyni! Det var lite fult, men okej. Okay. Ja, jag kör dem igen. Okay. Jag tror det här får bli sista trixen. Va? Ja, sista trixen. Vad menar du sista trixen? Du får göra en sista omgång nu tills idag. Sen är jag, sen får vi nog tacka för... Vi kör på min iPad nu och jag har inte så mycket utrymme nu längre. Elias, så där kort kan inte skate 3 video. Oj, jävlar, hur lång fasen? Jag rör fast inte! Kan du hoppa över hajen där borta? Det har alltid varit min dröm. Var är hajen? Där, ser du? Only over the high, jag ska... I need to jump the shark! Ja. Come on, skateboard. Du får nog gå upp dit. Jag vet inte, tror jag. Lite mer höger. Dit. Och där såg ni mina fingrar, men det var det som var meningen. Only over the shark. Och jag kan höja och nu kommer vi höja och vi kommer inte prata längre. Så nu kör vi bara. Ja, så prat förbi. Nej, men jag kommer muta, tror jag. Så nu kommer ni få lyssna på musik och kolla. Så ses vi snart. Thank you.
Det vi hade bjudit på, och nu ska Mio köra några tricks. Yay. Nu är slutkampen. Och alla andra tricksen var jag, fast jag är väldigt stressad. Så nu är det Mio som kör. Yay, jag ska försöka köra Obli Obli Shark. Och nu startar vi då, hejdå! Ja, och nu kör vi, och hejdå! Det var nog allt för den här gången. Nej, jag får fortfarande ett trick kvar. Gilla gärna videon. Jag får fortfarande ett trick kvar. Så ses vi i nästa skate-episod. Eller FNAF-episod som kommer ut. Ja, det kommer komma något till ikväll. Det kommer typ komma Final Freddy eller någonting. Ja, eller kommer, jag tror vi kanske kommer göra ett funny moment på skate, ja. Vänta lite. Ja. Hi girl, how you doing? Ja, how you doing? Gilla gärna videon, så ses vi i nästa episod. Hej då.